när du tog patent så läste jag någonstans att du fick besök av mjölklobbyn. Ja, alltså vi fick ju besök av Svensk Mjölk väldigt tidigt. Det var som om de kom ner till oss, minns jag, och berättade för oss om att vi inte fick efterlikna mjölken för mycket. Jag var inte så insatt i branschen, men man skulle kunna tro att det var en sorts statlig organisation. Och att när det gäller mjölk så finns det liksom en överordnad uppfattning som ligger någonstans kring hur man styr landet ungefär, va? Ett regelverk. Och tjena allihopa och välkomna till Loungepodden. Jag heter Taimo Skafari och jag är idag och här och nu världens gladaste person för att du väljer att lyssna på Loungepodden. Stort tack till alla er som håller på och lyssnar på alla de här avsnitten. Vilket avsnitt ni ska få höra på här nu och vilket samtal. Det är Rickard Öster. För er som inte känner till honom så är han grundare av Oatly. Och för er som inte känner till Oatly, fy. Han är grundare till Oatly, som sagt. Han är professor, kemiprofessor faktiskt. Han är, man skulle kunna kalla honom för Oatlys egna Walter White faktiskt. För er som gillar Breaking Bad så ja, ni kommer känna igen de här likheterna när ni lyssnar på avsnittet. Enda skillnaden är att han inte är så bad. Han är faktiskt riktigt, riktigt good och riktigt, riktigt grym och riktigt, riktigt duktig. Han fick idén om Oatlys första havremjölk redan på 80-talet. Sen dess så bubblade idén. Han testade olika möjligheter och det funkade sisådär, men inte så bra som det faktiskt kunde bli liksom. 20 år senare så exploderade det totalt och runt 2014 så tog de in en ny vd som tänkte lite annorlunda. Han tänkte mer utifrån marknadsföring och inte produkt. Sen har de så grymma personer som Rickard Öster, som sagt, som bara tänker produkt. Blandningen blev Oatly som omsätter över 1 miljard idag och kommer omsätta över 2 miljarder nästa år. Ja, ni hör ju. En riktigt, riktigt grym resa som de har haft. Rickard berättar om alla möjligheter, motgångar, framgångar och att Arla faktiskt hade chansen att köpa in deras produkter. De åkte faktiskt ner till labbet och testade deras havremjölk, spottade ut och sa nej, det här kommer inte gå att sälja. Nu är Oatly en av Arlas största konkurrenter och de har haft många tvister fram och tillbaka, inte bara Arla men med hela mjölkindustrin. Super spännande. Nu gör vi så här, vi kickar igång det här avsnittet och släpper in Rickard Öste, grundare, kemiprofessor, investerare, Oatly. Välkommen. Tack så bra. Du är i Stockholm, du reser världen och land och rike runt, tänkte jag säga, men det är större än så. Ja, jag läser en hel del och jag är nu till exempel, så bor jag i Hongkong sedan 1,5 år tillbaka. Okay. Och därifrån reser jag också en hel del. Naturligtvis i mitt arbete, jag är ju entreprenör inom food egentligen, så och det vi håller på med, det hoppas vi kunna sälja över hela världen. Ja. En grej har ni redan lyckats med. Ja, absolut. Du grundade väl bolaget tillsammans med några andra. Sen är du och din brorsa delägare i det också. En spännande komponent i det hela. Ja, precis. Marknadsföraren och professorn. Ja. Ja, vilket radarpar. Du kommer från Hongkong. Det är ju lite aktuellt nu. Hur är läget? Ja, det är lite oroligt i Hongkong. Den saken är klar. Men den här sommaren så har det ju, som alla vet, Hongkongborna har ju börjat uttrycka oro för framtiden, skulle jag vilja kalla det för. Mm. Men är det för de som inte har någon koll alls, så Kina, Hongkong är en del av Kina på ett komplicerat sätt? Precis så är det. Det var ju, tillhörde ju engelska samväldet, heter det väl, fram till 1997. Då gav man det tillbaka, så att säga, om man säger så, till Kina, eller mainland China som man säger i Hongkong. Och då kom man överens med ledarna i Kina att man skulle få behålla sin engelska basic law i Hongkong. Det vill säga fortfarande ha exempelvis fria val och yttrandefrihet och det som vi normalt förknippar med demokrati. Det skulle få vara kvar i Hongkong fram till 2047, alltså 50 år.
om man kallar det för one country, two systems. Jag har träffat många kinesiska beslutsfattare och högre tjänstemän som stolt har talat om one country, two systems. Och det har väl varit, jag tror, väldigt bra, för att det har ju gjort att företag som vi känner oss ganska komfortabla med att vara i Hongkong. För samtidigt så är det ju en dörr öppen till Kina, så att man kommer liksom in på olika sätt i Kina på ett bekvämt och smidigt sätt. I Hongkong kan man få stora bidrag exempelvis, och det är kanske en av skälen till att vårt forskningsföretag Aventure, vi bestämde oss för att åka till och etablera en dotterbolag faktiskt i Hongkong, i Hongkong Science Park. Och när vi har ett bolag i Hongkong så har vi också formell rätt att söka forskningsanslag. Och det är stora anslag. Och man får dem under mycket bra villkor, om man säger så. Vi kan få stora pengar, och vad vi måste komma tillbaka med och visa hur Hongkong kan ha nytta av det här. Kan vi producera någonting i Hongkong så är det ju kanon, men det är ju inte nödvändigt. Men man kan ha kanske Hongkong som en hubb eller mellanstation eller någonting sånt. För sen har man då mycket lättare att komma in i Kina. Och Kina kan med in Hongkong uppfattas ganska positivt inom livsmedel exempelvis. Men i Science Park vet jag exempelvis, där finns ju Scania. Mm. Där finns Karolinska institutet, har en filial där. Så att de är ju intresserade av att få in aktörer från hela världen dit. Man märker ju liksom när man tittar på i media olika företag när de pratar om sitt etablissemang eller samarbete med Kina och sånt där. Det finns någon form av så här, man vet inte riktigt hur man ska förhålla det. Ska man vara stolt över det eller ska man se det problematiskt? Och sen så finns det ju andra länder som också, alltså alla länder går ju att kritisera på något sätt. Men just Kina är just nu lite så här känsligt. Ja, det är helt rätt, och man kan ju faktiskt se det från flera synvinklar och prata mycket om det. Kina var ju slutet tidigare men öppnade upp, kan man säga. Deng Xiaoping och hans närmaste följare, tror jag, de ville ju att Kina skulle open up och vända sig utåt och börja göra handel med världen. Och man har ju varit väldigt framgångsrik på den punkten i rätt många år. Samtidigt så har det ändå funnits vissa problem att kunna sälja till Kina. Jag minns faktiskt att vi för några år sedan, när vi först skulle skicka havremjölk i en tidigare fas, vill jag säga, till Kina, så var det ju klart att det var en hög tull, exempelvis 35%. När vi skickade till USA så var det 8%. Det säger ju en del. Mm. Och sen kan man ju diskutera då det politiska systemet förstås. Men om man tror på den västerländska demokratin, vilket ju jag gör. Och va? så kan man ju tänka sig att om man nu har öppnat sig i Hongkong, som då är öppet mot Kina, så är det ju en bra idé att kanske stötta det som händer i Hongkong, så att det blir en bra modell för övriga Kina. Så när 50 år har gått så kanske man har gjort ett större intryck på Kina än vad Kina har gjort intryck på Hongkong, kan man säga. Så att man tar till sig mer av det sättet att fungera som man har i Hongkong. Man skulle kunna säga att det är en bra idé. Det kanske finns folk som tycker att man ska stänga gränsen totalt eftersom det är odemokratiskt. Men jag vet inte hur det slutar. Vad händer då där inne? Så länge vi pratar med dem så finns det ju en dialog, och det finns ju möjlighet att föra fram på olika sätt sina idéer och tankar då. Så den sistnämnda vägen är väl ändå klokare, vill jag påstå, än att konfrontera. Men det är komplext. Ja, liksom, det är komplext. Alltså, för att ta och backa upp det du säger lite också. Det kan ju också, den västerländska demokratin som det så fint heter, den modellen är också baserad på att göra påverkan genom marknadskrafter, liksom, genom ekonomiska krafterna och sånt där, som är då, som du säger då, om man är där och verkar för någonting gott, och så kanske det blir en bättre förändring åt ett bättre håll. Liksom. Men för att stänga den här frågan egentligen, vi ska börja prata om kemi och mat. Det tänkte jag är lite roligare kanske. Det trodde jag aldrig att jag skulle säga i kemi, när jag gick på kemilektionerna i nian där, att kemi skulle vara lite roligare att prata om. Men du är en av grundarna, eller du är grundarna, är grundaren till Oatly då? Ja, alltså jag, det var
om man ska ta det från början, så hade jag varit gästforskare i USA 1986-87. Mm. Vad betyder gästforskare? Man blir inbjuden till att komma över till en institution i USA och forska ett tag. Mm. Vilken var det? Detta var alltså USDA, United States Department of Agriculture. De hade en så kallad ARS, Agriculture Research Station, utanför San Francisco. Så jag åkte dit och kom till San Francisco, den där spännande miljön där. När jag kom tillbaka till Sverige slutet på 87, så kände jag faktiskt att jag var lite trött på att forska bara. Prata med min gamle handledare och professor. Finns det någonting vi kan göra som är lite närmare industrin? Och då hade det dykt upp en organisation som heter Ideon Agrofood. Och där erbjöds man, eller där jag engagerade mig lite grann i det och träffade då en hel del höjdare från svensk livsmedelsindustri faktiskt. Det var en organisation som man hade skapat just för att få fart på kontakterna mellan livsmedelsindustrin och forskningen på Lunds universitet, som ju då och nu är den främsta i Sverige som har nära anknytning till livsmedel. Så jag träffade vd för Åkerlund Rausing, Tetras vd var väl med också, Felix var med och så vidare, andra Findus. Bland annat så fanns det en vd från det som heter Svensk Spannmålshandel. Och han hade det lustiga jobbet att han gick med förlust ungefär 3 miljarder varje år. Och det är meningen då, för att han hade uppdraget att köpa svensk spannmål till ett garanterat pris, så att bönderna fick betalt för spannmålen. Och sen blev det då ett stort överskott, för att det gick inte att sälja allt det kanske i Sverige, utan då såldes ut på världsmarknaden, och där är priset på vete, eller var då i varje fall, väldigt lågt. Jag vill minnas att han sa att han köpte för 1,40 kronor kilot och fick sälja för 40 öre kilot utanför Sverige. Och han berättade för mig, ja, nu vid en lunchmöte jag hade med honom 1989, och då ska man komma ihåg att jag kom från en institution där laktos intoleransen upptäcktes och utvärderades. Och min professor och handledare Arne Dahlqvist, han hade upptäckt detta när han var gästforskare i Chicago faktiskt. Du är själv laktosintolerant, va? Nej, du är inte det. Nej, då har jag läst fel. Ja. Han hade då börjat sälja havrekli i USA, därför att det kom rapporter i slutet på 80-talet att havre kan sänka blodkolesterolet. Och då blev det ju en boom i USA kring havre ett tag. Och då satt vi och spånade, han och jag, över en lunch. Hur kan man använda det här då? Och eftersom jag kom från en institution med just fokus på laktosintolerans. Och jag hade varit på en konferens i Japan några år tidigare. Sett att man hade, det var första gången i mitt liv jag såg sojamjölk som jag prövade, som jag i och för sig inte gillade, men jag någonstans lagrade sig i minnet att det fanns det där. Och sen när vi satt och pratade, jag och Sigvard Andersson som han hette, vdn för Svensk Spannmålshandel, så bollade vi upp tankarna kring varför inte försöka göra en mjölk av resten av havren då. Och då fick jag 30 000. Jag var ju med organisationen Ideon Agrofood, så vi drog in till den organisationen 30 000. Vi såg att det skulle vara fullt möjligt, och då bildade jag ett litet gäng med ett par andra kollegor som representerade andra delar av den teknologi som vi ändå föreställer oss skulle vara. För att den här mjölken, den ska ju innehålla vissa saker. Den ska kunna leverera hälsa. Den ska kunna processas, värmas och kylas. Den ska kunna vara råvara för fermentation kanske, om man vill göra den lik komjölk riktigt. Och den ska kunna hålla ihop som suspension, emulsion. Så att alla de här kompetenserna som vi hade i den här lilla gruppen var tillsammans då det som jag tyckte med C skulle behövas. Och så började vi experimentera kring detta. Men vi tittade även på andra spannmålssorter tidigt. Vi tog fram en process för havremjölk, men vi tittade också på möjligheten att göra vetemjölk och rågmjölk och kornmjölk och rågvetemjölk. Vi gjorde alla dem, minns jag. Och den som hade överlägset bästa smak, det var havren. Mm. Så det var smaken i tidigt skede som avgjorde?
grejen. Ja, det är väldigt viktigt. Mm. Taste is king. Mm. Det spelar ingen roll, som min professor brukar säga, hur nyttigt någonting än är, så är det nyttigt först när du har ätit det. Exakt. Så du måste äta det, och då är det extremt viktigt att smaken är på plats. Det hade vi klart för oss. Ja, men man äter ju till och med väldigt onyttiga grejer som är väldigt goda, precis, idag. Liksom. Så att, ja. Och då började ni processaren hitta ämnen som behövde liksom gå in där för att till exempel D-vitamin och andra saker som skulle alltså komma in i mjölken. Vi var ju från början, eller tidigt, medvetna om att vi, alltså det här med clean label och så lite tillsatser som möjligt, det var ju, fanns ju på banan redan då. Och det här var på 80-talet? Ja, det här var 89-90. Början på 90-talet. Ja, och 91. Och då hade vi som sagt klart för oss att vi ska använda så naturliga metoder som möjligt. Och så vi valde då att använda oss av naturens katalysator. Jag menar, naturen är full av organiska ämnen, protein, fett, kolhydrater, finns överallt. Och det byggs av naturen och det bryts ner av naturen i en cirkelgång. Och det som växer upp, det byggs upp av enzymer. Det är naturens katalysator för att bygga någonting, men också katalysatorn för att bryta ner saker. Och det är också bra att förstå att till exempel fermentation, som jag tror kanske berör nästan en sjättedel av alla livsmedel i världen. Öl är ju ett exempel, va? Bara för att hugga till med något. Så använder man sig av fermentation, och det är egentligen ingenting annat än ett antal enzymer som samverkar och jobbar för att bygga om råvaran till någonting annat. Så vi gör likadant. Va? En förfinad, förenklad fermentation är vad vi utsätter havremjölken för. Det är havren för att göra den till en mjölk. Och det gjorde vi, och vi tog patent på den processen då. Ja, 94 där. 94, ja, precis. Mm, ett bra år i allmänhet för Sverige. Ja, det var det. Ja, jag minns mycket väl. Ja. Visst, det var en varm vår, sommar, juni, eller hur? Man satt ute och tittade på tv. Var det innan eller efter VM-bronset som ni tog patentet? Bra fråga. Jag tror att vi... Nej, det vågar jag inte svara på. Men du kommer ihåg VM-bronset i alla fall? I högsta grad, ja. Det minns jag inte. Ja, det är bra. Fantastiskt. När du tog patent så läste jag någonstans att du fick besök av mjölklobbyn. Stämmer det? Ja, alltså vi fick ju besök av Svensk Mjölk väldigt tidigt. Vi kanske inte... Som en organisation som fanns på den tiden, men inte nu längre. Nej, alltså den fanns ju då, och den representerade... Det var som om de kom ner till oss, minns jag, och berättade för oss om att vi inte fick efterlikna mjölken för mycket. Jag var inte så insatt i branschen, men man skulle kunna tro att det var en sorts statlig organisation. Och att när det gäller mjölk så finns det liksom en överordnad uppfattning som ligger någonstans kring hur man styr landet ungefär. Va? Ett regelverk. Här ingår mjölken. Skolorna ska servera mjölk till alla och så vidare. Och kraften i det där blev ju först senare riktigt medveten. Jag tänker att vi kommer dit lite senare. Men varför besökte de er? Vi hade möjligtvis då sagt lite för mycket kanske i text i någon reklam. Detta var ju innan vi vågade sticka ut hakan seriöst. Det kom ju långt senare. Mm. Så vi har fortfarande lite grann... Det här var bara i samband med patenten? Och, liksom. Ja. Nej, det här var när vi hade... Som jag minns när vi träffade dem. Det måste ha varit 1998, 99. Okay. Då, som vitt jag minns, så träffade vi Svensk Mjölk i några olika sammanhang. Det var ibland viktigt för oss, för dem, att vi inte sa havremjölk. Och det hade vi faktiskt gjort när vi började. Och vi kom att börja i England, och det är en historia för sig varför vi gjorde det. Men då hade vi sagt oat milk. Det heter ju sojamjölk, och vi visste att det sa man i USA, sojamjölk. Och jag minns att jag kollade för säkerhets skull i Oxford Dictionary vad betyder milk. Mm. Och då finns det några olika definitioner som alla ryms under begreppet milk. Det är naturligtvis det som däggdjur producerar, visst. Men också en beskrivning av ett, så att säga, ett tillstånd eller en utseende. Så att man kan, så att säga, ur den synvinkeln så kan man använda ordet milk. Och det finns exempel på det, body milk.
Det kan man ju tro det är någonting som kommer från kvinnans body, men det skulle det kunna vara, va? Men det är en mjölk som man då gnider in sig, och det var ju okej att använda det ordet. Ja, för den här dusten har väl aldrig funnits, alltså det har ju väl aldrig funnits någon, ett lagbrott eller vad man ska säga. Nej, det har inte varit. Eller hur? Nej, det var första gången någon hade ens börjat där. Men det som är intressant är att de kommer dit och liksom har lite problem med det. Men efter patenten då, så när du tog den, så gick du, det här tyckte jag var ganska intressant, du gick och pitchade då idén till Arla ganska tidigt. Ja. Vad hände då? Det gjorde vi, eftersom jag råkade... Det här var runt 94 i alla fall. Det här måste ha varit, ja, runt 94. Då satt jag i redaktionsrådet för en branschtidning som heter Livsmedelsteknik på den tiden. Och där satt även Håkan Stolt som var marknadschef på Arla. Så jag ringde ju honom och hörde, ska inte komma ner och smaka på framtidens mjölk liksom. Mm. Han flög faktiskt ner, tog sig ansträngningen, och sen så Slängt. Minns jag han, vi var ju på labbet på Kemicentrum, och han tog en klunk och sen spottade han ut det i den syrafasta vasken liksom, att det här kan jag aldrig sälja liksom, det är helt ointressant, tyckte han, och flyg hem då. Hur långt var det hemma? Var det på en dag eller? Ja, det var en dag. Så vi var ju lite missmodiga, men vi gav oss inte. Vi tyckte den smakade riktigt gott. Hur som haver. De hade chansen då att vara med. Men jag läste att du var ju, vilket är naturligt, att man blir lite, inte bara ledsen utan mer, att man blir besviken att lite den grann. Största aktören inte tycker det här är intressant. Men samtidigt så förstår vi ju problematiken. Att ni får en bekräftelse på att ni behöver ändra någonting, eller vadå? Nej, att säljer man mjölk så vill man ju sälja mjölk. Och kommer en mjölk som är lika bra och god som vanlig mjölk, så är det ju kan hela det deras business som ifrågasätts. Men kan det till och med ha varit så att man bara vill se vad det var ni hade för att förstå vad det eventuellt man kommer konkurrera med? Liksom? Ja, jag tror inte ens att de drömde om att det skulle gå så långt. Jag tror att han kom ner för att han gjorde mig en tjänst. Vi kände varandra lite grann och sen kom han ner och lovade och tittade på det. Så var det. Men direkt efter det, för jag läste någonstans som att du beskriver dig själv som envis, nästan lite naiv ibland. Ja. Att du inte ger upp. För i det här fallet så skulle jag ha tänkt så här, fan, jag har tagit fram det här och vad ska jag göra nu? Liksom. Ja, vi var ju envisa, det var ju både jag och de andra i det första gänget där. Vi kände på oss att det här var rätt, vill jag påstå. Och jag måste säga att första gången jag smakade vår havremjölk när vi hade 3% fett i den, så hade vi gjort den från början för att det skulle likna mjölk. Den kom ju aldrig ut med den fetthalten i början. Nu är det ju återigen en lite högre. Jag kan nämna det att för att få de rätta näringsproportionerna, så vi ville ju göra ett alternativ till mjölk, och då tänkte vi oss att den ska väl ha ungefär samma makronäringsämnen. Makronäringsämnena, det är protein, fett, kolhydrater. Det känner ju alla till. Proportionerna mellan dem är ju viktiga för hälsan, och det finns regelverk kring hur de ska se ut och rekommendationer som säger att vi ska ha ungefär så mycket protein, ungefär så mycket fett, ungefär så mycket kolhydrater i kosten och så mycket fiber. Och så tänkte vi, ska den här produkten vi gör, ska den likna komjölk? Och så tittar man på proportionerna av makronäringsämnen i komjölk, så är det faktiskt alldeles för mycket protein. Även om det är någonting som man nästan aldrig talar om. Men jag brukar säga till mina studenter att om ni inte tror mig, för mjölkindustrin har ju gjort ett fantastiskt jobb i att förklara hur mycket protein vi behöver, och har till och med sålt proteinberikad mjölk, vilket låter rätt fantastiskt i mina öron. Men så om man då tittar på den mjölk som egentligen möjligen skulle kunna motiveras att vi äter, nämligen vår moders mjölk, min mors mjölk, och tittar man på profilen av makronäringsämnen där, så är det ungefär en tredjedel av den proteinmängd som finns i komjölk. Vilket jag tycker säger allt. Och varför är det så? Jo, därför att proteiner används av oss däggdjur för att dels växa i vikt och dels hålla igång metabolism. Sen när vi har färdigväxt, då behöver man bara hålla igång så att säga sin kroppsomsättning, och då behöver man mycket mindre. Så det är sant. Men kalvar växer mycket fortare än vad barn gör, så de behöver ännu mycket mer protein än vad barnen behöver. Och sen när man tittar på proportionerna mellan energi och protein, alltså mängden fett, kolhydrater och protein, ja, då är det andra lustiga, nämligen att barn
behöver visserligen mer protein per kilo kroppsvikt än vad vi behöver, men de behöver ännu mycket mer energi per kilo kroppsvikt, vilket gör att proteinhalten i barnmat, den kan vara lägre än den för vuxna, därför att de äter mer totalt. Och summa summarum så insåg vi att nej, vi ska inte springa efter komjölkens sammansättning av makronäringsämnen. Det motsvarar inte människans behov. Och det jag tycker är spännande en gång att då inte, det inte ens var nära på att lägga ner. Men sen Nej. Så var det Lantmännen som blev en leverantör till er, eller? Ja, precis. Vi försökte ju hitta intressenter, det kan jag säga. Vi hittade ju Friggs. Ja, för det började som en bantarsoppa. Ja, och det var första applikationen. Vi sökte ju industrier som skulle tycka att den här havremjölken var intressant i första skedet. Och Arla var inte intresserade och andra var inte särskilt intresserade. Men Friggs tyckte att det här kan man väl titta närmare på. Mm. Och det ledde till att vi så småningom tog fram en soppa, bantarsoppa. Enligt konstens alla regler. Sen blev det ingen succé på marknaden. Det var ju Friggs varumärke, men det var förmodligen lite för dyr för att slå. Och det här var fortfarande på 90-talet? Ja, det här fortfarande. Det var innan mjölken kom ut. Sen startade vi ju ett eget bolag då tillsammans med Skånska Lantmännen. För de hade ju varit med och finansierat forskningen från början. Så det fanns liksom en kan man säga, nästan moralisk skyldighet. Och om vi nu skulle starta ett företag så skulle vi göra det med Skånska Lantmännen. Just det. För i det fallet så hade ni inte ens tänkt på att göra det ett helt eget varumärke? Nej. Utan ni försökte gå under andra varumärken. Ja, liksom. Vi började där. Mm. Vi började där. För sen så var det ICA också som tog in det som ett eget varumärke. Ja, som precis. Nästan hyrde ert patent. Ja, det är helt rätt. Hur funkade det där? Jo, så det var ju bakvägen kan man säga. Det var ju normalt så är ett private label en kopia på en existerande produkt. Så då, den första kunden vi hade, det var ett private label då, som vi gick ut med. Men sen började vi så småningom med eget varumärke. Förstås. Ja, för däremellan var det också att ni fick till ett samarbete med Danone, det här franska monsterstora bolaget. Ja, just det. Alltså deras Arla egentligen. Ja, absolut. Och de testade det här och det gick inte bra heller. Nej, de var väldigt intresserade av produkten och på den tiden i slutet på 90-talet så var vi fortfarande intresserade av att hitta industriella kontakter för att sälja produkten till, samtidigt som vi började med eget varumärke parallellt så att säga. Men det var ju, den egna varumärkesförsäljningen gick ju långsamt och försiktigt naturligtvis. Så vi tittade också på möjligheter att arbeta med industrin. Och Danone, de hade faktiskt sett vår produkt någonstans. I 4 år så utvecklade de en yoghurt som i slutändan kom att innehålla mer soja än havre. Och jag måste säga att när de kom ner sista gången, nu får ni smaka på slutresultatet som vi ska gå ut med snart. Oj, jag tyckte det smakade pyton. Alltså det var inte bra alls. Men vi höll ju masken och sen gick de ut med en gigantisk, minns jag, tv-kampanj. Och sen sålde de ju urdåligt. Jag tror de försökte en gång till efter något år senare och ändra någon liten parameter. Men det var väl ett stort sett ett fiasko, den där blandprodukten. Och sen så runt 99 där så slutade ni samarbeta. Såg jag. Ja, det var precis. Och då tänkte ni, då väl då på riktigt så här, det här får vi göra i egen regi någonstans. Ja, eller? Någonstans där så blev det ju allt mer uppenbart. Men man ska komma ihåg att vi faktiskt ökade försäljningen varenda år. Det har vi alltid gjort sedan dag ett. Så vi hade ju ändå ett respons från marknaden. Och sen det där samarbetet med ICA, att de sålde era varor. Och de sålde, det var ju vår viktigaste inkomstkälla, vill jag påstå, ett par, 3 år i varje fall. Vårt private label som gav oss pengar utan marknadsföringskostnader, för det var ju de som gjorde det. Och, så att ni kunde forska vidare också, ja, kanske? Ja, ungefär så, och utveckla vidare. Tog fler patent och så. Och din brorsa, kom han in, är Björn då? Björn, han har ju ett riktigt namn istället för brorsa här, ska jag säga. Ja, Björn, ja, han kom in. Han har en intressant bakgrund han också. Ja, just det har han. Han var ju i databranschen och helt annat. Och där hade han och hans kompisar startat ett framgångsrikt företag som de sålde för löjligt mycket pengar till ett amerikanskt företag. Några 100 miljoner? Ja, typ. Minst. Och han fick ju då loss en hel del pengar. Berättade han inte ens på julafton hur mycket han sålde det för? Nej, det talar vi inte om. Men i alla fall så hade han ju det. Och det hjälpte oss faktiskt att
han och hans, en kompis till honom lite senare faktiskt köpa ut Lantmännen. Men han kom in tidigare och kunde då stoppa in pengar i bolaget, så att jag och min bror också kunde så att säga matcha Lantmännen som då ägde halva. Och så köpte vi ut ett par av forskarkollegorna. Två av, det var ju tre till utöver mig, och en är kvar fortfarande så att säga. Och sen så satsade vi på att liksom försöka etablera och stärka vår position i företaget helt enkelt. Mm. Och han kom in lite som investerare från början och nu är han fullt. Ja, precis. Liksom, ja. Och han var ju tvungen att stanna något år. Det var ett amerikanskt företag som köpte hans företag. Och i dealen ingick då att han skulle vara vice president i Boston något år eller två. Men när han var färdig med det så kom han över till Sverige faktiskt och började jobba mer aktivt med Oatly. Mm. Mm. Och sen, hur är det att jobba med brorsan då? Absolut inga som helst problem. Nej, jag tror att det... Har det varit bara positivt för er? Eller? Ja, det måste jag säga. Alltså vi har ju olika uppfattningar ganska ofta. Kommer han lyssna på det här eller kan du börja vara ärlig nu istället? Ja, jag är faktiskt ärlig. Han kommer ju från marknadssidan och helt marknadsminded, men han är smart förstås och på den sidan. Och, är han IT-ingenjör själv? Jo, han är ju ingenjör fast han är inte kemist. Nej, precis. Nej. Men eftersom att han kom från tech-sidan. Ja, han läste på Linköping den här industriell ekonomi som är lite en mix av datateknik och ekonomi och så vidare. Så han var liksom marknadskraften och du var produkt och ja, produktpersonen alltså, ja. Egentligen? Forskarsidan var jag. Jag var ju faktiskt ett litet tag också vd för Seba som det heter innan Oatly. Men det var ju aldrig min cup of tea så att säga. Alltså det är ju många bakslag och motgångar ni har haft liksom på vägen. Det är ändå 20 år som ni har hållit på. Ja. Nu omsätter ni ungefär en... 2018 såg jag att ni hade målet att omsätta, eller Oatly hade målet att omsätta runt 1 miljard. Hur blev det med det? Ja, det så är det. Och det blir mer än dubbelt så mycket i år. Ja, det blir det? Ja. Närmare 2 miljarder? Över 2 miljarder? Ja, det tror jag. Ja. Coolt. Som sagt, jag tror att jag började tänka på Oatly. Jag har jobbat inom marknadsföringsbranschen väldigt länge och sådär. Och såg era kampanjer runt 2014-2015 ganska mycket. Och då kändes det som ett ganska nytt startup-bolag liksom, i känslan som man fick. Men hela den här resan från 2000, eller från hela den här Arla, Lantmännen, hela den historien till ICA och Danone och alla de här motgångarna fram till 2013-14 där det verkligen fick fart, va? Ja. Mm. Varför fick det rejäl fart då, tror du? För det första så hade vi en tillväxt på 10-15%. Jag vill poängtera det hela tiden så att det växte lite grann. Lite hela tiden. Ja. Och vi hade ju ändå hela tiden känslan av att det här borde kunna bli mycket bättre. Det här borde kunna bli ett verkligt alternativ till komjölk. Men vi var fortfarande kvar rätt mycket i traditionen att liksom försöka vara mjölken för de som inte tål mjölk, antingen för att de är mjölkproteinallergiker eller för att de är laktosintoleranta. Mm. Och då tror jag att vi uppfattade oss väldigt mycket som en sån produkt. Jag vet att mjölkbranschen tyckte det var alldeles utmärkt så att säga, att vi var där då och inte tog några anmärkningsvärda volymer. Sen var det flera utöver jag, Björn och ett par andra i styrelsen som ju ändå hade känslan att vi måste kunna göra detta mycket bättre. Så vi hade då haft några olika vd:ar som var en period och fortsatte att driva upp det hela kanske 15-20%. Jag tror att och vi hade då kanske skiftat ett par gånger för att se om det skulle kunna bli ännu bättre om man uttrycker mig så. Men det var ungefär samma sak så att vi, och då hade vissa saker hänt. Bland annat så var ju Björn och hans fru Heidi väldigt klara över det som heter social media. Det var nästan ingen i företaget som hade någon riktigt insyn i det. Så han tjatade jämt om det. Jag minns att det fanns var en komponent. Och sen även Rolf Björndell som ju var, vi hade i styrelsen som vi också jobbar mycket med, insåg också den biten att det finns en annan värld här som vi måste försöka ta tag i. Och även Mats Hallqvist som var vår ordförande där såg ju att något sorts skifte skulle kunna och borde göras. I varumärkesresan? Ja, i varumärkesresan, precis. Och så att så Mats och Rolf och Björn de drev ju på
att vi skulle ha en annan typ av vd. Och så vi gick ut och sökte en vd som inte hade någon som helst erfarenhet av livsmedelsbranschen. Mm-hmm. För att liksom klippa av banden till de etablerade vägarna att sälja livsmedel på något sätt. Så då hittade vi den här figuren Tony Pettersson som jag var med och intervjuade. Jag minns att, som fortfarande är vd? Ja, som är då, som har ju gjort the big difference. Alltså. Han hade handplockats då av vår headhunter. Det var han och en till. Båda var intressanta. Men Tony, jag minns, han fick det tuffa uppdraget och höja omsättningen som vi då hade kanske kring 170-180 miljoner, jag minns inte riktigt. Han skulle på tre och lyfta till 500 miljoner och han sa bara, jag har ingen aning om hur det ska gå till. Och det kändes uppfriskande efter alla andra som liksom pratar länge om hur de ska göra. Va? Men han kom från en annan värld och han hade en intressant bakgrund från olika erfarenheter. Bland annat har han ju startat en restaurangkedja en gång i tiden och har liksom träffat folk som faktiskt äter i slutändan direkt och så. Va? Mm. Vi tyckte att det var spännande med honom och han kom in och fick så att säga uppdraget att göra om det till en lifestyle varumärke. Och då hittade han sitt gäng med kreativa marknadsförare och har i stort sett ändrat på allting i företaget. På marknadssidan och attityder och organisation. Och, det finns för ingen marknadschef. Vi har en creative director till exempel i toppen och på den sidan och så vidare. Så att ett grundläggande annorlunda tänk introducerade han till företaget. La upp en plan för detta. Tog fram design, argument, wow, no, cow och allt sånt där. Förberedde och så började man rulla ut det. Och man hade skött sig när det gäller sociala medier. Det var på högt upp. Så det sätter han igång 2014 tror jag vi började med detta. Och det var ju naturligtvis väldigt provokativt för Arla och andra. Och det var då jag började få upp ögonen för ert varumärke. Ja, jag är inte vegan i grunden. Så det är kanske de som hade varit veganer tidigare som hade hittat er innan det. Ja, det var det. Men jag var inte primär huvudmålgruppen. Liksom. Jag minns att redan när vi hade börjat gå ut med den provokativa marknadsföringen så hade ju Arla börjat vakna då och det var ju Arla naturligtvis, man använde sig av svensk mjölk som man förut dominerade fullständigt för att ha så att säga någon sorts neutral avsändare då ungefär. Va? Och de drog ju oss då till marknadsomstolen. Och där minns jag när vi satt i styrelsemötet och stämningen kom och vi beslutade. Vi hade ju sagt att nu, vi är ett transparent företag, allting var omstöpt, vi visar allting. Låt oss lägga ut hela stämningen på nätet. Så får folk läsa vad de säger. Mm. Och sen så, för de som inte vet vad det handlar om, bara 2014 så blev ni fällda i marknadsdomstolen av, då var det Arla då, som, alltså för att ni svensk hämtade, mjölk. Svensk mjölk, ja. Ah, okay. Det är organisationen då? Ja, det är men naturligtvis var det Arla. Okay, ja, men bra att du sa det så jag inte åker dit för förtal här nu. Svensk mjölk, tydligt. För att ni hävdade att havremjölk är nyttigare än vanlig mjölk. Förutom det så var det några andra grejer som ni fälldes på. Du får rätta mig om jag har fel, men en grej var den här kampanjen som ni har som It's like milk but made for humans. Ja, så att marknadsdomstolen förbjöd oss att säga en rad utav de här one-liner som vi hade på förpackningarna och i annonser, de fick vi inte använda. Det måste ju varit bra marknadsföring i sig. Det var en fantastisk marknadsföring. Det finns många roliga exempel på det. Hur mycket kostade den marknadsföringen? Jag tror att vi fick betala några miljoner i slutändan, minns inte hur mycket. Men de som förstår sig på det här säger att marknadsföringsvärdet var 50 miljoner. Okej. Okay. Jag vet inte om det är sant, men vi fick en väldigt massa followers. Liksom. Ja. Och våra followers, som jag noterade faktiskt då, minns jag vid något tillfälle, att Arla, de hade 30 000 followers, ett företag med en omsättning på 80 miljarder. Oatly hade 32 eller 33 000 followers. Hundradelen så stort. Så jag förstår. Vi hade nytta av den här sociala mediekontakten och uppbackningen från dem. Helt klart var det så. Sen spred sig ju detta
över världen. Och det är också en tillfällighet, som en till grej som råkade hända samtidigt. Det kom en rapport i British Medical Journal också, kanske bara några veckor efter annonsen kom ut. Förlåt, bara några veckor efter stämningen så kom det ut en rapport i British Medical Journal som rapporterade faktiskt en studie i Uppsala. Och där konstaterade man att ju mer mjölk de dricker, ju närmast sämre blir de. Det gällde inte yoghurten, men det gällde vanlig white milk. Alltså inte den fantastiska undergörande drycken som mjölkbranschen påstår. Utan någonting som inte alls är bra om man tar för mycket. Så det råkar inträffa samtidigt som en tillfällighet. Så skrevs det mycket om det också. Mjölken är inte nyttig, och sen så samtidigt de angriper den här lilla plantmjölkshistorien och så. Va? Så, ja, att det är ju så. Allt tillsammans. Så ja. Det spreds ju, det blir ju nästan viralt. Alltså. Mm. Det kan tänka mig också på den tiden. Nu brydde jag mig verkligen inte om den grejen. Men när det kommer en liten aktör mot stora jätten, ja, så automatiskt tror jag folk allmänt gillar underdogs. Liksom. Ja, så det kan ju ha varit en liten grej. Sen vet inte jag, vi borde göra någon forskning på det där. Vi ska ha evidensbaserade grejer vi säger här, tänker jag. Men jag slänger ur den där i alla fall. Ja. Men sen så har det gått riktigt, riktigt bra efter det. Som sagt, nu är ni uppe över 1 miljard då 2018, eller? Omsättning, någonstans där omkring. Halv miljard innan det. Ja, ja, just det. Precis. Nu vi har potentiellt ökat över 2 miljarder det här året. Ja, det skulle jag tro. Vi är på 2019 nu. Expanderat till USA, Storbritannien, Kina, Tyskland. Massa olika marknader. Nu är det liksom bara att expandera, att få nya marknader att förändra sitt beteende. För det är också en intressant aspekt i det här. Dels så att ni producerar en helt ny produkt inom matbranschen, det är så här, en grej. Nästa grej är att förändra människors beteende, inte bara i Sverige utan hela världen, hur de har betett sig med mjölk. Alltså det är liksom vatten, kött, växter och sen är det mjölk. Det är de grejerna man äter och dricker. Så att ha hela liksom beteendeförändringen är ju sjukt spännande på global basis. Mm. Och sen att det kommer just i en tid där veganism och miljötänk och liksom allt sånt där faller på plats runt 2010 där någonstans. Där det börjar bli extra mycket. Mm. Känner ni att ni har varit en del av det, eller känner ni att det har varit lite inom citationstecken tur att liksom omvärlden har också... Jag tror att det är kanske ömsesidigt. Det är ingen tvekan om att vi har haft stolp in ett par gånger på slutet. Till exempel miljönyttan såg vi tidigt, och det var ett av de argumenten jag hade i bakfickan när jag träffade representanter för hälsoministeriet i Kina faktiskt 2007. Då man höll på att etablera skolmjölksprogram i Kina. Men man hade väldigt svårt att få det att tända. Så jag hade möjlighet att träffa några. Och då hade vi tagit fram och visat miljövinsterna. Och att använda havremjölk istället för komjölk. Som ju är uppenbara. Nu försöker mjölkindustrin fortfarande desperat påstå annat. Men det är, brukar jag säga, det är kejsarens nya kläder, det jag sett att argumentera. Det är en annan story. Men i alla fall så kunde vi visa för kineserna att det här är nog ingen dum idé att testa havremjölken, och det gick de med på, och vi gjorde interventionsstudier i Kina. Och redan då så var vi alltså medvetna, vill jag säga då, alltså om miljöbiten. Men det kom ju först att bli riktigt stort de senaste 3-4 åren, eller hur? Va? Mm. Så tror du att den här utvecklingen som ni har haft kanske inte var möjlig på 90-talet? Det tror jag helt, det är sant. Alltså det är jag övertygad om. Dels det, och dels sociala medias frammarsch, där du plötsligt får en direktkontakt med konsumenterna och deras röst och hörs och betyder någonting. Det är i kombination med miljöbiten. Och ert nya varumärkestänk, att det skulle vara en rolig produkt istället för en... Arla känns ju... Förlåt Arla, alltså jag har ingenting emot Arla, men det känns lite som en tråkigare liksom
kommun- och landstingsprodukt, medans ert varumärke känns mer som en så här, 2019 så här, vi kommunicerar det här som någonting roligt. Sen att det råkar vara havremjölk som ni köper, det är en annan grej liksom. Mm. Själva varumärkestänket där. Men det är intressant att liksom, det blev helt plötsligt rätt i tiden, samtidigt som ni gjorde vissa justeringar som ni behövde göra också. Så där. Och det tror jag är en ganska intressant lärdom för folk som testa sina produkter tidigt, får motgångar som du fick. Om man inte lägger ner på 20 år så kanske man lyckas. Måste vara envis, ja. Envis och nästintill naiv som jag läste. Men jag har en annan sak som jag lärde mig tidigt, och det är liksom av en klok man jag pratade med en gång. Lita på ditt eget tänkande. Det har vi hållit nära hjärtat, så att säga. Vi tror att det här är ju vettigt att göra. Det är billigare att göra det på lång sikt naturligtvis, istället för att bygga upp en gigantisk infrastruktur för att omvandla cerealien eller plantorna till mjölk, om vi kan hoppa över det ledet. Jag läste någonstans att du fick en idé om en se i mörker dryck av en nazistisk dokumentär. Det här låter weird, jag vet, men låt Rickard berätta. Jo, det finns faktiskt sanning i det där. Jag hörde ett radioprogram i mitten på 90-talet. Engelska flygare då under andra världskriget. De flög ju helst på nätterna för att inte bli nedskjutna. Men för att luftbatterierna runt Hamburg och Berlin skulle se dem, så skickade man upp lysgranater då och då, som skjuter man på det man ser, föreställer jag mig. Och de här lysgranaterna, de exploderar då framför planen och bländar piloten. Och då hade tydligen by experience engelsmännen lärt sig att om de dricker riktigt mycket blåbärssoppa innan de åker iväg, så återhämtar de sitt mörkerseende fortare. Och det ska vara tätt inpå då, eller? Ja, alltså jag gissar, jag vet inte hur, men man hade upptäckt att en praktisk erfarenhet att dricka de här blåbärssoppa, så blir de inte lika störda av lysgranaterna när de ska bomba. Så jag tänkte att ja, kör man på nätterna i autobahn och liksom blir bländad, så vill man ju väldigt gärna återhämta sig så att man ser någonting. Mm. Det är många bilar kör fort och så jag tänkte vi skulle kanske kunna göra en dryck för lastbilschaufförer allihopa som kör på nätterna. Mm. Det är liksom varför jag tyckte det var intressant, det för att förstå hur din hjärna funkar. De flesta hör det där och tänker intressant historia om andra världskriget. Du tänkte, vad kan vi skapa för dryck 1980 kanske det var. Ja, det här var faktiskt 1990 någon gång, 94-95 tror jag. Så att vi sökte faktiskt pengar för det där. Jag slog mig ihop mina påsar med en ögonläkare och vi stängde in den ansökan. Mm. Men vi fick aldrig några pengar en gång. Och sen har jag liksom... släppte det. Ja. Kanske någonting för lite senare. Sen har ju du blivit årets entreprenör också. Ja, i södra regionen. Ja, men det är ändå årets entreprenör. Ja, men det är den som räknas. Du inte vara så svensk nu får du ta åt dig här. Det är ju ganska intressant med tanke på att du är ju kemist och professor i grunden. Och din brorsa är ju en marknadsperson och entreprenör och sånt där. Och hade du någon form av så entreprenöriella tankar när du startade med forskningen? Inte, det kan jag säga att det hade jag inte när vi startade med forskningen, utan det kom egentligen när jag var i San Francisco då. Jag kanske som en annan karaktär där började ju Silicon Valley vakna lite grann, och attityd och spirit är annorlunda där. Jag fick mycket inspiration från annat håll. Folk jag träffade där och så att när jag kom tillbaka där så ville jag söka mig till verkliga problem. Du hade ju då, det här visste inte jag, att du var inom forskningsvärlden och du var kvar på Lund under fram till 2017 eller något sånt där. Och när du kommer på idéer med resurser som är den lönen som du får av universitetet, tillhör idéerna alltid dig eller tillhör den till viss del universitetet också? Nej, de tillhör alltid det kallade, så kallade lärarundantaget. Det tillhör forskaren, läraren på universitetet. Ja. Han har rätt i patentet. Så men om ni är flera forskare, då är det delat ägarskap? Ja, eller? Precis. Så är det. Och det där fungerar, tycker jag, väldigt bra. Är det fler forskare som du tycker bör vara lite mer entreprenöriella? Eller hur, som bör arbeta mer på det sättet? Jag har ju upptäckt de stora möjligheterna, vill jag påstå. Och jag tror att det kanske är lättare i livsmedelsbranschen än i andra branscher som av tradition är mer högteknologiska, där liksom tekniken ändå har varit i fokus länge.
livsmedelsbranschen börjar ju så att säga i den färdiga produkten nästan som finns redan. Och sen gör man någonting innan. Nu har ju, kan man säga att havremjölken är ju ett ny livsmedel, men det är ju inte varje dag det kommer ett helt nytt livsmedel. Så att man kan säga att livsmedelsbranschen kanske inte riktigt inbjuder till samma grad av högteknologisk utveckling. Mm. Och det som är intressant med just dig också, för jag är jätteglad att du är här, det är att du sitter liksom på, det kanske det finns säkert många, men inte många som har lyckats på så här framgångsrikt sätt med, som ni har lyckats med Oatly också, att du sitter på både en forskar- och liksom professorstol där du forskar fram i allt ifrån liksom vad som är bra för människor och vad som funkar, och sen så har du forsknings liksom verkligen på det torra heter det va, och sen så sitter du på en entreprenörsstol och vinstdrivande stol också. Ofta så är det företagen som liksom tar fram olika saker och pekar på forskning, och man tar fram den forskningen man kanske tycker är intressant, och ibland så, vi har ju sett exempel på sådana som undanhåller de forskningen som inte är intressant för just deras produkt liksom. Men nu sitter du på båda stolarna, och hur är det? Ja, det är liksom ingen konkret fråga, men bara du vet ju ingenting annat i och för sig personligen. Nej. Men den är intressant. Ja, jag tycker att den är det, jag gillar ju naturligtvis den positionen. Så på tal om det här bråket också liksom, med mjölkindustrin om liksom, vad som är mest nyttigt och vad som inte är nyttigt och vad man kan bevisa och inte bevisa. Och vad jag förstår av forskare som jag har lyssnat på tidigare när de pratar om vad som nästan är svårast att bevisa forskningsmässigt, det är liksom dieter och kost som är extremt svårt med tanke på att alla har olika gener, bor i olika delar av världen, bryter ner saker på olika sätt. Alltså, det är enormt svårt, även om vi kan ta fram forskning som en av forskningarna som det råder lite tvivel om nu är kolesteroldebatten som har varit på senare tid. Jag vet inte hur mycket du har varit insatt eller intresserad av den, men det är väl i ditt forum i alla fall. Så med det så blir det också intressant att hur mycket kan vi lita på forskningen? Och en fråga till som är kopplad till det här, nu blev det en lång harang. Oatly är ju relativt nytt som fenomen. Liksom. Det är 20 år. Mjölk har vi druckit i tusentals år kanske. Mm. Hur kan vi lita på att det inte uppstår liksom negativa effekter av det här om vi konsumerar det i lika hög grad som vi gör med mjölk? Liksom? Ja, jag tror att man, för det första så har vi ätit havregröt förmodligen i hundratals år, om inte längre. Och sammansättningsmässigt så är det ju, ur kroppens synvinkel så är det i det närmaste identiskt med havregröt. Det är ju framförallt texturen, alltså att det man kan säga att vi lägger till saker som har ändrat det från att det är en gröt till att det blir en mjölk. Sen har vi tillsatt lite rapsolja då som jag nämnde, men man skulle också kunna ha havresorter med högre fetthalt. Och då är det bara fermentation i sitt enklaste form, nämligen vissa enzymer. Den enda effekten, plus att man har rört om den så att det ska bli... Men en stor skillnad med gröt är ju att dryck konsumeras i större mängder än en gröt som du äter riktigt, på morgonen. Vattenhalten är mycket liksom högre i drycken. Exakt. Om du tittar på mängden torrsubstans. Om du tar en gröt hemma så brukar det ge ungefär 30 gram havre. Jag tror att om man tar en deciliter och kokar en gröt så får du 30 gram havre. Det motsvarar 3 deciliter havremjölk. Så att mängdmässigt så är det ju inte så stor skillnad. Sen har vi ju då det stora, vi har ju gett våra barn välling i många herrans år. Den helt dominerande vällingen är ju den med mjölk och havre blandat. Så att jag tror att man kan säga att havre som råvara är väl utprovad bland människorna. Och sen att vi ändrar den, så ändrar vi den inte på något sätt som gör som ändrar näringsvärdet, vill jag påstå. Och så jag tror att det är ingen risk att just havren skulle visa sig farlig. Det tror jag inte alls är möjligt, eller det föreställer mig att det inte händer, eftersom det är en etablerad råvara. Ska man börja med någon planta som inte har ätits länge,
Då kan man ju ha den synpunkten, och då finns ju också ett regelverk kring det. Novel food alltså. Det är intressant. Ja. Ja, det där är intressant. Det, den aspekten jag tänkt på. Det som jag blir nyfiken dock på är liksom att jag antar att sockerindustrin inte heller kanske tänkte i början att det nödvändigtvis skulle vara något negativt. Det är liksom socker. Så. Mm. Jag jämför absolut inte nu. Det här är bara... Jag tänker högt här. Och sen så köttindustrin och såklart mejeriindustrin som pekar om man ser tydliga positiva effekter i början. Liksom. Mm. Men sen efter ett tag när det konsumeras mer och mer att man märker okej, men det här ställer till den här balansen och så. Ja. Och självklart som ett företag som är i startgroparna eller liksom börjar så måste man ju gå ut ganska tydligt med att det här är ju någonting positivt. Och det kan det absolut vara. Men att ha ödmjukheten också på sikt att ifrågasätta sin egen produkt och vara villig att vara öppen för det. Liksom. Om man nu tar just havremjölken så alltså det som man normalt och med all rätt tror jag anklagar oss för, alltså människan i stort, det är ju det att vi har plockat sönder och delat upp livsmedlen i komponenter. Vi har renat upp fettet och det kanske på gott och ont. Och det ger ju möjlighet då att ge ett fett som är mindre bra i större mängder. Och det gäller möjligheter att få för mycket av fettet. Sockerindustrin renade upp sockret. Och det gjorde att ungefär från mitten på 1800-talet så kom ju det vita sockret. Det finns ju andra exempel. Man polerade bort vitt ris, ett annat exempel. Det gjorde man, började ta fart mitten på 1800-talet också med en ny förbättrad teknik, riskvarnteknik. Vad man gjorde då att man slipade bort riskli och började äta resten. Och bristsjukdomen beriberi spred sig i hela Asien. Tiamin, så vitamin B1-brist. Därför att man visste inte vad man gjorde. Man tog bort den delen av ris som innehöll det här vitaminet. Och för dem som var storätare av ris var ju riskzonen. Va? Absurd är att de som då var fattiga, de kanske bara hade råd att köpa just ris, men man ville ändå köpa det fina vita riset, inte det som de allra lägst i kategorin åt, nämligen råriset. Så de som bara levde på vitt ris, de var alltså i riskzonen att utveckla bristsjukdom. Och ändå kan man säga att, precis som du säger, att en teknologi som verkade attraktiv och gav någonting vitt och fint i början, i slutändan inte bra. Och det gäller också, som du säger, sockerbranschen. Och där kan man se historiskt hur den har... det var ju en viktig råvara historiskt. Det första Columbus gjorde när han kom till Amerika, det var kan jag plantera sockerrör i stort sett. Så att där, i Karibien så är det sockerrörproduktion i alla länderna, som du vet. I Mauritius, som jag besökte nyligen, stora arealer är sockerrör. Så att det är en stor och viktig gröda. Men den blev ju... egentligen inte, den var ju ganska exklusiv då. Den blev ju inte varmans egendom riktigt förrän kanske på senare delen av 1800-talet. Och då blev man också, lärde man sig göra vitt socker och då blev det fint och så vidare. Va? När man går från råsocker till vitt socker så tvättar man ju naturligtvis bort en massa mikronäringsämnen också. Så det är inte bra. Men det andra är att du får plötsligt möjligheter att ge för mycket av det. Du kan ta en sked till socker. Och socker är ju förrädiskt. Det är ju en signal för oss att äta just en frukt eller ett bär som är sött. Det gör vi ju rätt i. Det är förmodligen det vi ska göra. När vi levde för och träffade på ett vilt blåbär eller någonting sånt där, så skulle vi äta det. Därför att det fanns nyttiga vitaminer, kanske vitamin C men även en hel del annat i det där. Så jag tror att det är en viktig signal för oss att välja frukter och bär och så. Men sen så har vi lärt oss att isolera den och då slänger vi den i allt möjligt. Mm. Och det älskar ju livsmedelsbranschen att göra. Och kvar har vi den här längtan efter söthet som då driver in oss i någonting som inte har de här vitaminerna och som kanske gör att vi överkonsumerar. För det andra jag skulle vilja säga, det är att det gäller allting. Det är ju dosen det är fråga om. Och den risken finns inte med havre, känner du? Nej, alltså det är ju en hel produkt som vi har inte...
det är klart att den stimulerar ju inte till överkonsumtion av någon särskilt näringsämne. Och nästan alla case är ju att det är för mycket kolesterol, det är för mycket mättat fett, det är för mycket socker, det är fel socker och så vidare. Därför att man har öppnat möjligheten för att kombinera för mycket av det. Och sen fett smakar gott, socker smakar gott. Mm. Ja. Och då stoppar många i branschen en massa socker och fett i produkter som där inte hör hemma i någon mening. Och vi har ju Oatlys mjölk, kaffemjölk här på kontoret. Ja. Den är också väldigt god. Ja, den är så god så jag nästan vill dricka den utan kaffe. Den smakar nästan grädde liksom. Ja. Så det är väl det som är risken, att den blir för god så att man konsumerar för mycket där. Ja, jag tror att den har inte så mycket fett att du behöver vara orolig faktiskt. Nej. Sen så, ni hade ju, jag såg att ni gick till attack mot Arla som då har, eller om det är Arla eller om det är andra mjölkföretag och sådär också, som har levererat till alla skolor i Sverige egentligen, mjölk till alla barn och sådär. Men 2013, eller om det var tidigare än så, där ni låg på också kinesiska staten för att leverera Oatly då till kinesiska skolor och barn och så. Hur går de två ihop, att kritisera liksom Arla här, eller jag säger Arla hela tiden, mjölkindustrin här, men vilja göra samma sak där borta? Ja, ärligt talat är jag inte riktigt säker på vad du syftar på. Kanske en fråga till vdn egentligen då? Ja, jag vet inte. Alltså, jag tror att kritiken mot att skolorna får komjölk är att de inte tillåter någon annan mjölk komma in. Vilket jag tycker är motiverat. Man vill hålla andra ute. I Europa finns ju komjölkstöd. I Sverige finns komjölkstöd. Du får en krona per barn och skola om du använder mjölk. Så det är ju den traditionella hållningen, det är ju det som retar Oatly. Ingenting annat. Sen, enligt min mening så finns det ingen anledning att ge barn komjölk i förhållande till exempel havremjölk som också ger fiber som man nämnde tidigare, som är väldigt centralt. Mm. Och det har ju alltid föresvävat oss att det är en bra produkt för barn. Och det gjorde vi i studier som jag kanske nämnde tidigare. Vi gjorde studier i Kina mellan 2008 och 2011 i två skolor i Pekingstrakten. Och då berikade vi havremjölken med de näringsämnen, alltså det finns ju makronäringsämnen och mikronäringsämnen. Makronäringsämnena, det är protein, fett, kolhydrater. Finns i havremjölken, och även fiber finns där. Det vill säga, det utgör själva substansen i mjölken. Och sen är det då ett antal vitaminer som ska till, och mineral och spårämnen. Och det tillsammans är då våra näringsämnen. Och då dricker man mjölk, så är man ju så att säga hänvisad till kalvens behov. Så är det. Det här berättade du om tidigare. Ja. Ja. Och då berikade vi i Kina efter barnens behov bara, och gjorde interventionsstudier. Så att för att visa att det är en utmärkt produkt för barn. Och det är någonting annat har jag inte. Det kan jag inte föreställa mig att vår vd har sagt att han inte skulle vilja göra i Sverige. Nej, jag förstår. Det är kanske mer en fråga till honom. Men en grej som jag blev nyfiken på, såklart. Det här är kopplat lite till politiken, men det blir ju så när man kommer med en helt ny produkt liksom, till branschen och sådär. Då stöker man dels till det till de som varit etablerade. Man tar sig in till nya marknader, och speciellt om man vill expandera. Och sen så tar sig till nya länder. Det är ju nästan, det känns som så här, 2019 så är det alltid kontroversiellt vilket land man liksom samarbetar med eller vad man nu gör. Men en grej som jag blev lite nyfiken på var, ni förstärker ju era mjölk med D-vitamin, eller hur? Ja. Som är en bristvara i Sverige då. Är det därför det är bra? Ja, det är en bristvara för vissa konsumenter. Precis, eftersom att vi har lite sol och det är väl därför man får det mest. Och då hade ni en leverantör till D-vitaminet som var från Israel då, innan 2015. Och sen efter lite påtryckningar antar jag, så var det så att ni slutade och bytte till en leverantör från USA. Varför då? Ja, såvitt jag vet, alltså jag ska inte
skilja ifrån mig, men jag är inte riktigt 100% insatt. Jag vet ju problematiken, och det fanns ju påtryckningar förstås att vi var pro-Israel kanske eller någonting sånt där, och att det inte var gångbart överallt. Jag har egentligen ingen synpunkt varför, mer än att det är uppenbarligen är det politiska intressen som finns någonstans, och de drabbar även Oatly. Och om man gör en bedömning i Oatly att det var bra att ändra på det, så tror jag man kanske lever det. Det kanske var många konsumenter som tyckte det var viktigt. Jag tror det, av det jag läste så förstod jag att det var väldigt många, ja. Eller det var en viss grupp som hade påtryckningar. Sen vet jag inte om det var många fler eller om det var en viss grupp som hade påtryckningar. Men det, man blir nyfiken på. Alltså det här är verkligen, det är inte unikt för er det här. Och just Israel är inte unikt heller, men allmänt. Varför, liksom, hur gör man bedömningen av att så här, den här produkten från det landet och den påtryckningen, den går vi med på, men sen så att man köper från ett amerikanskt bolag som skulle kunna vara, å andra sidan så amerikanska, USA är ju största liksom, vännen till Israel egentligen, men det är en sak, men sen expandera till Kina som, och Oatly som vi var inne på ägs ju en del av, en viss ägare är ju Chinese Resources som ägs av kinesiska staten. Så man skulle kunna ha åsikter om det också. Så här, okay, men varför har ni ägare från Kina? Och skulle den påtryckningen skulle man ge efter där? Men Israel gör man det för. Alltså, vart går den gränsen, balansen på vad man går med på och inte går med på? Är det landet eller är det så här, det var bara D-vitamin? Ja. Det är ägarskapet? Vet du vad, jag tror att det finns ingen bestämd policy i den frågan. Det är ingen fråga att man... Det är ingen fråga man liksom bestämmer sig för att de ska tycka bra om de ska tycka illa. Jag tror att det är från fall till fall. Och hur mycket uppmärksamhet ett visst problem skapar helt enkelt för företaget. Det är vad jag tror. Så det går inte att säga någonting. Jag kan bara konstatera att vi säljer till USA och vi säljer till Kina just nu. Ja, det går väldigt bra där. Ja, det gör det. Ja. Nej, så det förstår jag att det inte finns någon policy från början. Liksom. Men det är ju, alltså det är ändå vad man väljer att göra efter vissa påtryckningar. Jag blir ju jättenyfiken på varför inte Israel då. Om det är liksom att den målgruppen som köper av er har en viss liksom, politisk ställning, eller är det någonting annat som man bedömer? För man har ju ändå valt att göra det, och jag kunde ju läsa om det här liksom, öppet. Ja. Så det är ju någonting som ni har diskuterat öppet. Man vill ju veta orsakerna bakom, men det kanske man aldrig får. Ja, det kanske inte finns enkla orsaker bakom. Jag tror att det är mer, säker på att tyvärr, det inte finns. Va? Jag förstår att det är komplext. Man kan inte peka så här tycker vi, och så här, därför gjorde vi så, utan att det är någonting som verkar fram då i den ledningsgrupp som för ögonblicket måste hantera frågan. Men visst är det så med mat. Det ligger ju rusket nära alla. Man blir ju del av det man äter. Det finns ju starka synpunkter, och det gäller inte minst mjölk. Det var en av anledningarna till att vi började, till exempel om man nu talar om kosher och judism, så står det där att man inte får dricka mjölk och ha samma verktyg som man använder i kött. Va? Det bara visar att det finns starka skäl hur man hanterar maten och hur den får vara och så vidare. Va? Kopter i Egypten, de har långa perioder de inte får röra komjölk, och sen får de så att säga. Det betyder då att det finns starka uppfattningar som är knutna till maten, och det tror jag, går man ut med produkter över hela världen så kommer man att springa på sådana här, varför gör ni så? Så får ni inte göra och så vidare. I det scenariot så är det kanske inte så himla enkelt att staka ut en tydlig väg. När det gäller det finns ju en kritik kanske när det gäller Kina och hur de är politiskt. Och jag tror att det kan komma att bli viktigare framöver. Mm. Vi får se vad som händer. Vad kan bli viktigare? Ja, om det nu är så att man har ägare som jag menar, vad händer om Kina och USA glider allt längre ifrån varandra, eller Europa? Vi ägs ju egentligen inte av ett kinesiskt företag, utan vi ägs, huvudägaren i Oatly är ett joint venture mellan ett kinesiskt bolag och ett belgiskt bolag. Så ur vårt perspektiv så är det en ägare.
Nej, jag förstår, men det är ändå en delägare. Ja, en delägare i Kina och en delägare i Belgien, och sen gör ju de upp så att säga en policy. Och det är inte konstigare kanske än att om man är på börsen så internationellt, vilket är en högst tänkbar utveckling för Oatly, är att folk kan köpa och sälja aktier där, och då vet man ju inte vem som i slutändan kommer att äga en faktiskt. Nej, precis. Min fråga, som sagt, det kanske är orättvist att ställa den till dig, kanske är till vdn, samtidigt som du är ju en av grundarna, så det är inte helt orättvist kanske. Men, nej, men det var bara nyfikenhet varför Israel eventuellt, alltså i bedömningen som man gör, är mer problematisk än Kina eller USA eller vilka länder det nu är andra som man säljer i och köper ifrån. Ja. Men vi kan släppa den. Finns det en havrelobby? Inte vad jag vet. Inte ännu i alla fall. Nej, den kanske kommer. En vacker dag kanske finns en havrelobby som håller ner andra. Ja. En massa galna veganer som står och knackar på dörren. Ja. Men det som jag tycker är intressant, ni har ju ett nytt företag som heter, eller nytt och nytt, Good Idea. Ja. Ett företag som är under Aventure då, just som det är forskningsbolag i grunden. Som ska revolutionera inom olika delar av matindustrin egentligen. Ja, livsmedelsindustrin. Ja, sjukt intressant. Är Aventure på börsen eller? Nej, Aventure är... Det äger vi, jag och min bror. Helt och hållet? Ja, alltså 90%, över 90%. Och där har vi ju nya idéer som är utanför Oatlys field of use, som vi säger. Vi gör kvalificerade kliniska studier. Vi är särskilt intresserade av havrefiber och tarmflora exempelvis. Vi ser antydan till fantastiskt intressanta resultat, kan jag säga. Men vi jobbar också utanför havreområdet, exempelvis när det gäller blodsockerreglering. Alltså principen är att vi vill använda livsmedel och normala livsmedelskomponenter på ett smartare sätt, så att säga. Så att det inte är några nya ämnen som är främmande för naturen, utan att det är ämnen som vi ändå får i oss av normalt, och till och med ämnen som vi måste ha i oss. Vi har några aminosyror i det här vattnet som vi gör, och det är baserat på forskning vid Lunds universitet. En forskarkollega till mig som heter Inge Björk och hennes medarbetare. Vi hade ett projekt med dem där vi letade efter naturliga näringsämnen som kunde reglera blodsockret och som liksom ingår i den vanliga kosten. Så man då kan tänka sig att man använder på ett smart sätt. Och då hittade vi den vevan några stycken aminosyror som hon hade patent på, Inger, hade visat att de kunde stimulera blodsockerregleringen eller dämpa blodsockersvaret efter måltid. Vilken är en önskvärd fysiologisk effekt. För att de här höga blodsockersvaren efter snabba kolhydrater, som för övrigt kommer från processade livsmedel, där man exempelvis renodlar stärkelse eller någonting sånt där, eller använder sig av olika söta dextriner som bryts ner och så vidare. Vad heter det? Syrups, glukosyrups, fruktosyrups och så vidare som finns på marknaden. Det är väldigt snabba kolhydrater. Den här produkten vi har, den ska ju så att säga dämpa blodsockersvaret. Och det är tanken att man inte ska bli lika trött då? Ja, precis. Av till exempel mat och så. Ja, du ska slippa liksom palt koma då och så vidare. Är det bevisat att det funkar nu eller? Ja, vi har gjort 6-7 kliniska studier. Vi vet att det dämpar blodsockersvaret. Och vi gör ytterligare studier. Det är en av de sakerna jag jobbar med i Hongkong, där vi etablerar kontakt med ledande forskare och får bidrag från Hongkong för att utveckla och testa de här produkterna på prediabetiker i Hongkong. Vi tror att det kan hjälpa prediabetiker också att hantera blodsockret. Och kanske en vacker dag kan det minska behovet av medicinering hos sjuka. Och då närmar man sig nästan läkemedelsbranschen, och då kommer man in i regulatoriska problem och så vidare. Va? Men där finns en uppenbar potential som vi är intresserade av att fördjupa oss i. Sjukt intressant. Ja. Ja. Jobbar du själv som forskare fortfarande, eller tar du idéerna till bolaget? Jag är involverad i alla de här projekten, så att säga. Men vi har ju flera andra forskare numera som jobbar med dem. Otroligt inspirerande resa som ni har gjort.
Det är kul när det är både en tanke bakom i det här fallet. Det finns lite tillfälligheter. Det är lite att så här, hela världen på något sätt är på rätt plats för er att lyckas. Ja. Och i samband med det så kommer, vad hette er vd? Tony Pettersson. Ja, Tony Pettersson kommer in och liksom revolutionerar lite hur ni ska tänka varumärkesmässigt tillsammans med dig och din bror och sådär. Och sen så har det ju redan gått bra, som sagt, ni har ju haft tillväxt hela tiden, men den här tokexplosionen som sker liksom senare delen av 2014 någonstans där. Riktigt coolt. Hur känns det själv? Är det liksom, har ni hunnit inse vad ni har gjort? Ja, det har gått fort på slutet. Jag måste ju säga att vi har ju alltid hoppats, men nu överträffar det ju, som jag läste någonstans, we are living our dream, kan man säga. Exakt. Eller hur, va? Nu plötsligt så är det sant att det faktiskt blir en rejäl alternativ till mjölkbranschen över hela världen. Så det är oerhört inspirerande förstås. När tvekar du? Har du någon gång där du tvekade så här, jag orkar inte mer? Ja, alltså det kan man ju säga att det har funnits perioder alltså på finansieringssidan. Kanske i början av Oakley-tiden när vi liksom fick viss stadga på pengaflödet. Om man ser det, Aventure så jobbar vi ju hela tiden kan man säga. De här åren har vi ju nyttjat tillgångarna i Oatly på olika sätt. Genom att sälja och belåna och så för att kunna finansiera Aventure. Där vi har ett antal projekt som allihopa är lovande. Men de är krävande eftersom de är dyra och vi vill inte gärna tappa kontrollen. Det har vi väl lärt oss någonting i Oatly-resan är att vi ska försöka hålla kontroll så länge som möjligt på företaget. Bra tips till entreprenörer. Ja, och inte hamna i beroendeställning så att du är tvungen att kompromissa för mycket på din idé. Då kan man tappa lusten. Och ingen investor är ju lika tålmodig och långsiktig som entreprenören har. Exakt. De har inte lika mycket insyn i era hjärna. Nej, precis. Liksom. Så det är liksom en inneboende motsägelse. Och den måste man då ta på allvar och därför försöka hitta investorer om du behöver dem eller när vi behöver dem som är beredda att tro på dig. Och det där är ju alltid omöjligt att veta kan jag tänka mig i förhand. Ja, alla säger ju såklart det. Varför skulle de annars gå in med pengarna? Men sen när det kommer 3 år senare när man har haft några motgångar där man verkligen behöver den här lojaliteten. Ja, du har helt rätt. Och det är precis det som är grundproblematiken. Du måste veta, du måste kunna göra. Du vet att ja, men det går att göra. Ja, men då säger de, ja, men titta på siffrorna. Och då, det ser inte bra ut, inser man. Och då kanske man sjunker ihop lite och då ska man då ta in ytterligare, då blir man utspädd. Det är inte riktigt optimalt. Jag vet inte, jag har ingen patentmedicin på det, men man ska vara väldigt noga med vilka finansiärer man väljer. Det är mycket, i början tittar man bara på, oj, han är beredd att betala så mycket, punkt. Men så småningom så är det mycket viktigare att veta att han som går in här, det är en rätt person. Det är en person som du gillar. Som du kan få en bra relation med så att de är så intresserade och insatta att de också kan vara med och bedöma att ja, det här kan vi köra ett tag till och så vidare. Va? Så att man måste nästan bli god vän med investorerna så att man får förtroende för varandra. Det är mycket viktigare än man tror än bara slanten på banken. Jag förstår det. Bara den där är ju ett avsnitt i sig att så här, hur man skulle kunna bygga bättre relationer med investorer och vad som är viktigt att tänka på där. Vilka utmaningar som kommer när det går emot en och för en. Ja, precis. Intressant. Hur ofta träffas du och brodern då? Ja, det är när han är här. Han sover antingen i vår bostad i Lund eller hos någon kompis i Malmö. Så att vi har ju, som jag sa tidigare, vi har en utmärkt. Jag kan inte säga något generellt när det gäller att arbeta med en bror eller min bror eller förmodligen syskon generellt, är att man har ju en högre acceptans för olika uppfattningar. Någonstans vet man att man fortfarande är bröder. Så man kan få ha riktiga gräl och diskussioner, men det rinner av en. Men har man en som man inte känner riktigt, då kan det vara slutet på relationen. Mm. Är det bröder så vet man, jag får ju dras med honom i alla fall på middagarna hos moster Greta eller vad det är. Så man måste liksom, så man har, det ger, och då kan man säga till varandra det som man tycker är sant. Att det blir mer öppet. Ja, mer öppet. Kul, det är spännande grejer, allt med vattnet och
forskningsbolaget och sen så fortsatt Oatlys resa. Ja, så ja. På det här avsnittet så skulle jag skriva 0 till 1 miljard på avsnittsomslaget. Det skulle ju vara... Ja, ja. Nu är det 2 miljarder snart och sen är det 4 ska jag ta dem för det nästa år i prognosen. Jäklar. Du vet att dina investerare hör det här också. Alltså gör de det? Ja, då... Där ska du sänka förväntningarna som överlevererar. Det vet jag, det vet man jag. Vet ju det som säljare. Det är bara att Tony han har alltid överträffat förändringarna. Så att... Ja, han verkar spännande. Kanske kan få köra med honom någon gång. Ja, det senare. Tycker jag ska göra. Men du ska vidare till Lund efter det här, va? Ja, jag åker till Lund nu. Tåget? Ja, precis. Och sen vidare till Hongkong i början på nästa vecka. Ja. Mm. Är du vegan själv förresten? Nej, det är jag inte. Men jag är... flexian som eller vad de nu kallar det för. Flexitarian. Flexitarian, ja. I Sverige kallas det väl Södermalm vegetarian. Ja, jag tycker att vegetarisk kost är väldigt gott och det är mycket mer nyanserat än vad en köttbit är. Jag gillar en köttbit ibland, men det är inte riktigt lika läckert faktiskt. Jag äter också kött, men alltså, när man äter riktigt bra vegetariansk eller vegansk mat, alltså, ja, då är det riktigt jäkla bra. Ja, det som problemet har varit alltså, historiskt sett, alltså, det är ganska nytt att många restauranger har anammat det här och faktiskt gör det på riktigt. Men när ni startade så var det i bästa fall fanns det en rätt som var vegetarisk. Och liksom. Som var tråkig. Alltså. Sen var det bara det tråkigaste som fanns. Det var det som var över. Men nu finns det ju mycket alternativ, så... Nej, det är gott, riktigt gott. Mm. Och ert kaffemjölk, det här är inte ens sponsrat. Nej. Kan jag säga, är överlägset det godaste kaffemjölken. Ja. Sen är, ni har så många olika mjölker så jag får liksom testa mig fram. Deluxe kan du ta om du ska ha något gott. Deluxe? Ja, okay. Till cerealierna på morgonen till exempel. Okej. Okay. Gifter sig fantastiskt väl med. Jag äter inte det, men man kanske kan bara dricka det sådär. Du kan dricka, absolut. Ja, jag ska testa det. Så. Oatlys deluxe mjölk. Ja. Då lämnar vi med det. Ja, så får ni ett litet reklaminslag här också. Tänker att vi avslutar med 2-3 snabba frågor här så ska du få sticka iväg. Jag har tagit hela din eftermiddag här. Hur firar du framgångar? Det kan jag säga att jag har en princip att vi tar ut segrarna lite grann i förskott. Mm-hmm. För sen vet man inte hur det går. I bästa fall får du fira 2 gånger. Snyggt. Den här är känslig. Vad röstar du på? Röstar du i svenska valet fortfarande? Ja, det gör jag. Jag har ju, jag kan säga så här att jag har gått hela resan. Mm, okay. Mm. Hela skalan. Ja, det har jag gjort. När jag var ung eller yngre så var jag ju tilltalad av det rationella i att från var och en efter hans förmåga till var och en efter hans behov. Alltså den så kallade ideella socialismen. Jag var ju naturvetare så jag tyckte liksom, det verkar ju vettigt. Eller hur? Man är olika bra men man har likartade behov kanske så, och någonting åt det hållet. Men sen när man lägger på hur människan är och vad som får oss att fungera och, så inser jag att man måste ju också ge utrymme åt individen kanske mycket mer. Och de här socialistiska samhällena verkar inte kunna hantera individerna på ett bra sätt. Det är slutna system, det är hemliga poliser, det är inte fri press, du får inte resa vad du vill och så vidare. Kontroll av internet och sånt. Så jag tycker att man kan inte ha socialism som ursäkt för att få göra allt det andra, utan det måste vara någonting annat. Så jag har förflyttat mig åt höger då med tiden. Mm. Så kan jag väl säga. Vem skulle du dela ett glas vin med om du fick vem som helst i hela världen? Ah, okej. Okay. Ja, det är intressant. Jag tycker det skulle vara intressant att sitta och... Jag skulle vilja faktiskt... Får jag säga två? Jag skulle faktiskt vilja sitta och ha ett glas vin med Xi, Kinas president. För jag skulle vilja prata lite med honom. Mm. På allvar och höra vad han tycker och säger. Det är jag nyfiken på. Jag skulle tycka det var kul att göra samma sak med Obama. Jag känner dock ingen sugenhet efter att göra samma sak med Trump. Nej. Faktiskt. Mäktigaste telefonnumret du har i din kontaktbok? Jag måste ha till min fru helt enkelt. Den lämnar vi med, tycker jag. Du, Rickard, stort, stort tack för din tid.
Tack så mycket. Det har varit supertrevligt. Så får du väl höra av dig nästa gång du är i Sverige, så får vi ta en kopp kaffe med lite Oatly. Det låter bra. Grymt. Ha det fint och tack till alla er som lyssnade. Och jag vet inte, finns du på sociala medier? Kan man följa dig någonstans personligen? Jag ligger lågt på sociala medier. Faktiskt. LinkedIn kanske? Jag finns där, men jag sköter inte riktigt som jag borde. Dina tre assistenter gör det istället. Ja, okay. Nej, men följ Oatly i alla sociala medier istället. Tack och hej. Vi hörs. Hej. Superstort tack till er som lyssnade. Hörni, är det så att ni inte följer oss redan, så får ni jättegärna gå in på Loungepoddens Instagram, klicka följ, skriv någonting snällt, likea våra bilder, följ debatterna, skriv någonting, tipsa om gäster. Finns även på LinkedIn. Jag heter Taima Skafari. Hoppas att ni vet det vid det här laget. Annars så står det säkert på det här poddavsnittet. Och är det så att ni uppskattar det vi gör med den här podden, så skulle jag bli sjukt, sjukt glad om ni skulle vilja gå in på podcaster-appen. Eller gå in på iTunes om det är så att ni inte har en iPhone. Sök upp Loungepodden, ge oss 5 stjärnor och skriv en liten snäll kommentar om vad ni tycker om podden, så att det är fler som kan hitta till oss och att vi kan växa. Stort, stort tack igen. Ha det fett. Vi hörs nästa vecka. Ciao!